Today it is söndag 7 mars. Klockan är ändå 10:30 nu. Men vi vaknade lite före 9. Och så vi ställer undan. Ni ser skåpet där, det är typ tomt. Men nu så ska vi fara till backen. Joho! Men vi måste typ komma hem till lite före 2. För att då så ska vi äta och klockan 2 så måste vi ut ur stugan. Så vi kan ta bara 3 timmar. Ja, så vi kan bara skida 3-4 timmar. Ja. Nu börjar helvetet när vi ska börja gå ner med all den här skiten. Ska du lägga på dig det? Ja. Var ska du få? Skiren eller vad fan. Ska du få dit? Va? Ska du få dit? Jag måste. Alltså idag är det ändå en good day ändå. För det är liksom så sjukt mycket snö så jag kan liksom skida ner här var bilar åker. Alltså hur nice inte här måste gå, alltså att jag inte behöver gå. Okej, nu är vi på väg till backen. Vi skulle ju se Jonas rent skidor ifall. Vi hade bara för 2 dagar, men nu är vi 3. Så måste se ifall vi måste betala och skit. Men nu åker vi i knapplisten här. Och åker mega hårt. Bara bromsa när du kommer ner. Oj, farsan är ute. Okej. Nu är jag inne. Se vad rött. Oj, vitt i min näsa. Berätta nu, Johanna. Ja, jag vill inte. Han hade hyrt kidorna så får han direkt efter vi hade varit i skogen. Och så hade han inte några skor med. Så jag blev så här. Och spring så här. Nu äter vi. Så nu är vi och nu så ska vi börja hemåt. Klockan är 2 så att tiden är liksom ut.
Hoho! Hej då stugan! Nu får vi. Ja, vad tror du på bulla? Jag vet inte. Jonna har bullapaus. Det är såhär gris. First one's for you. Så det är så mycket om det är mukbangs. Och Dracula-piller. Alla bara usch. Kaksi pizza. Yksi amerikan ja sitten yksi tupla pepperoni ja sitten vielä kaksi valkosipulidippiä. Kolme valkosipulidippiä. Ja, nu har vi bara köpt pizza. Men vi ska kunna ha fått pizzan gratis, för hon frågar inte efter vi har betalat, eller vi ska bara fått gå. Men så vi har inte betalt. Nej, du frågade först ja, om mig. Ja. Att har vi betalt? Ja. Och sen hon frågade att nej. Någonting fel. Va? Och sen hon frågade att är någonting fel. Och sen jag sa till henne att när vi bara tänkte att har vi betalt. Det här är värsta jag varit med om. Jag kan få någonting gratis men jag får inte. Eller då jag skulle kunna få någonting gratis men jag fuckar upp det. Det ser ganska bra ut. Här. Fan. Tror jag. Det är du. Du får min. Nej. Men du kan få vara med också. No. I don't want to. Nähä. Nej. När han får höra att hans vän blivit skjuten. Hello. Oh, ballong. Hej fan dig. Hej, vi har honom på mig. He's on attack. Juhu. Hej. Är han trött eller? Nå ja. Vilken du har sovit hela veckan. Oh. Shit, alltså han tycker verkligen om det här. Mm. New level. Vilken, då får du komma med i städningen. Okej, okay. Då får du komma med. Oh yeah. No. Förlåt. Du tog. Nå, nu är det ombäddat och klart här. Och kungen är på sin plats. Och nu ska vi käka apelsiner. Och Coca-Cola. Nu är klockan 11 och jag har börjat skolan imorgon. 8:15. Vilken bispricka det är där du sitter i. Vill du ha? Ja, sen. Vad heter det? Bara se. Nej, ja, okej. De har sprängts i kylan. va? Nej. Kom det inget? Nej. No, men jag vill smaka. Mm. Hur är vitt? Smaka. Nej, jag vill inte spotta just i. Hur smakar den? No, det smakar nog vanligt. Hur vitt? Vad äckligt. Men den där smakar väl vanligt? Ja. Men ja. Den... Instant regret. Nu ja. Okej, nu är det typ 3 veckor senare och jag redigerar den här videon nu. Men alltså, shit, vad vi har slut på energi här. Alltså, vi är inte så här. Vi var ju i Tahko då. Och sen så får vi till Jakobstad. Och sen så får vi sen på natten igen till mig. Eller natten och natten. Alltså, vi var ju 11 hemma hos mig. Men alltså, det var ju som verkligen en lång dag. Vi har liksom gjort så mycket. Så att, sen det är därför vi är som så low of energy här. Ja, men just det. Vi var också i Jakobstad när vi åt pizza. Men det sa vi inte. Och nu är vi back in my town. Och nu har jag mega lockarna. Oj, shit. Okej, nu ska jag gå och sova. Hej då, godnatt. Thank you for watching. Skål. Nej, det här var den här resan.
Skål. Hej då. Hej då.